Jojo bitches och välkomna, här sitter jag med Lubbe. Jag var borta på Citygras och frågade efter en stor fisk, så då fick jag den här helt enkelt. Och tack till Citygras som fan som sponsrar mig med den här fisken för att jag ska kunna pranka Jonna. Jonna är livrädd för stora fiskar, livrädd, hon tycker det är skitäckligt, så jag tänkte att hon skulle få vakna upp med Lubbe bredvid sig, så får vi se hur hon reagerar. Eftersom hon gav sig på mig när jag var sjuk så ligger hon själv sjuk, liksom karma is a bitch. Karma. Ja, karma. Inte karma, karma. Karma! I alla fall, så vi ska lägga Lubbe i sängen så får vi se hur det går. Och jag vill bara säga till er alla nu, snälla kan ni rösta i guldtuben. Jag skulle bli så jävla glad, för det är nämligen så att vi blir nominerade där till årets stjärnskott. Och det är så jävla stort och så jävla coolt faktiskt, tycker jag. Så gå in på länken nedan i beskrivningen på guldtuben.se. Scrolla ner till årets stjärnskott och rösta på oss. Så kanske vi får ta emot pris i galan den 2 maj på Kina Teatern i Stockholm. Så det vore rösta för helvete! Ja, men du ingår ju inte ens i kanalen, det ska vara med ett klipp. Men vi kikar på klippet. Baby, vad håller du på med? Vad? Vad håller du på med? Vad med vad? Alltså, mycket har du gjort mot mig, vad fan? Men vad är det nu? Ja, men vem fan är det där? Vad? Vem är det där du ligger med? Har du knullat med honom? Jag har inte knullat med någon. Nej, hey, vem fan är det där då? Men fy fan! Vem är han? Vem är han? Vad är det för någon? Vart du så jävla full igår igen? Ja, men fy! Tog du med honom hem från krogen? Men sluta! Vad heter han? Använder ni skydd? Du är knulla på honom. Nej, men vadå för skydd? Ja, jag har han gjort dig gravid. Jag kommer ju garanterat känna igen barnen. Men sluta! Vad fan har du hittat honom? Du frågar mig vart jag har hittat alltså, honom. Alltså, det stinker. Jag tror det var du som luktade först. Alltså, jag tycker du är så jävla... Du frågar mig, vem är det där? När det är du som har dragit hem honom från krogen. Nej, jag frågar vad det är. Alltså, ja, men... det är in elvor i sängen. Du måste ha vaknat honom. In... Vadå, har du dödat honom? Bland det är inte jag som har lagt honom. Du drar hem med fisk från krogen, sätter på fisken och sen dödar han. Är du psykopat? Det är fan ingen fisk. Ja, det räcker när jag redan håller på hela jävla natten. Du behöver inte sitta och titta på om du är ihop med mig. Det är fisksläm i hela sängen. Ja, det är i alla fall när ni höll på i natt. Alltså, är ögonen riktiga? Ja, jag vet inte. Det är ditt ragg. Ja, du sitter och frågar mig frågor om ditt ragg. Alltså, du måste ha varit respektlöst. Hur jävla respektlöst är det inte? Oh! Hur respektlöst är det inte att du säger att det är fisksläm i hela jävla sängen? Det är ungefär som att jag tar hit en tjej, sätter på henne och säger oj, det är sperma hela sängen. Hon var inte med flit. Ja, men sluta. Har han gjort dig gravid så berätta men, det. Vi fan, måste snacka om det här. Hur fan ska jag veta alltså, det börjar gå för långt. Du äter ett kråke på toaletten. Du tar hem fiskar. Vad är det här liksom? Ja, men usch, när du rör dig så ser det ut som han rör sig. Han är skägg eller något. Ta bort honom. Ja, men det är Lubbe. Jag känner igen honom, det här är Lubbe vet du, han brukar ligga nere vid stranden där nere och ragga tjejer. Det här är Lubbe är det. Du får ta bort honom nu. Ja, jag vet inte ens om jag vill vara ihop med dig längre. Du har för fan knullat med en fisk. Hur fan ska jag ta det? Fattar du hur låg jag känner mig? Okej, om du var liksom otrogen men vältränad, snygg kille. Nej, du knullar med Lubbe, den pedofilaktigaste jävla fisk. Ja, du knullar med Lubbe, den mest pedofilaktiga fisken i hela jävla stan. Den där fan ligger och raggar sexåriga nere vid stranden. Så du vet vem det är? Ja, det där är Lubbe, jag känner igen honom. Ja, men då vet du det, vem det är, fråga inte mig då vem. Ja, men jag står ju när på alltså, nära håll. Alltså, du måste ta ut honom nu för jag på ett villkor, på ett villkor att du lägger det nära, jag ska ha en närbild på... Nej, då ligger han kvar. Nej, ta bort honom, det ligger inne eller i sängen. Lägg det bara på kudden bredvid. Kryp lite närmare, Lubbe. Lite, nej du får vara nära. Kan du komma lite närmare? Tjena! Nej, han stängde munnen, han hade öppen mun först och stängde han den.
Tjena Jockiboi, vad gött att sätta på flickan din i natt, vet du, jag slickar med de här tänderna. Nej men shit vad ni har hållit på och grojsat. Fy vad äckligt. Ska du få säga hejdå? Nej. Ja men du ska säga hejdå. Ja hejdå. Ska det ligga en gång till? Alltså det räcker en gång. Носители, и мы всего лишь 25-й кадр твоего слуха гипнотизируем. Ведь разум подчиняется звукам, и эта мания подобна настоящей магии, что взрывает от начала до конца твое сознание. One.